Full fart framåt, Bobo! Okej! Okay. Kasta loss med de bästa hålligångarna. Träffa Yogi och Bobo. Se bra ut, Yogi! När det gäller att ha kul. Vi har fått vår första kund! Får de aldrig riktigt nog. Härlig dag för en picknick! Vad katten var det där? Magen klarar inte potatissallad. Björnar undviker människor och stjäl inte deras mat. Det luktar jordnötssmör och sylt. Ja, det är okej. Yogi använder huvudet. Ibland får du riktigt bra idéer, Yogi. Det är för att jag är smartare än genomsnittsbjörnen. Bobo använder fötterna. Kicka loss. Och tillsammans... Det här är den mest avancerade picknickskorgsskälarteknologin som uppfunnits. Wow. Har de koll på lunchen? Oh, den missade. Jag undrar om alla märker till pajen. Yogi Björn. Yogi! Ta min pass! Jag är så smart att det gör ont. I 3D. Den har lite av allting. Musik, stunt, magi. Och jag hoppar över Bobo i slutet. Gör det ju inte. Jag ska försöka. Vem bryr sig?